Det var för ekonomer och de sysslade med politik. Och de kallades för de klassmedvetna kommunisterna. Och de var jävligt tuffa. De är lika självsäkra nu för att nu har de blivit liberaler och socialdemokrater. Och så fanns det de som var mer intresserade av marxist teori och vetenskap. Och de blev marxister. Och marxisternas ideal, det var Berlin. Och stalinisternas ideal, det var Moskva. Och det finns fortfarande omkring 10-20% av Sols medlemmar som Sola Socialistnopskillalito. Av Sols medlemmar är 10-20% kan med heden i behåll liksom. Resten har fallit igenom och vänder kappan efter vinden. Normala intellektuella. Och själv så är jag inte alls, jag skäms inte över min barndom, utan jag är stolt över den. Och jag ska säga så här att Olin Taistolainen är Olin Velikin. Och Taistolainen som efter Taistosinistalo, det stod jag för. Där kommer han. Hej. Så nu har jag sagt mitt, så kan jag lämna ordet till Peter. Ja, alltså mitt namn är Peter Löcke. Vi har känt varandra ganska länge, i flera år. Och har ju en gemensam sak, det tyska språket som vi brukar också prata med varandra. Och jag hade då den idén när vi talade med Ulf om en ny upplaga, uppdaterad upplaga om boken. Att det skulle löna sig att ge ut det som e-bok. Och då satt vi ihop det flera gånger och satt vi igång med det. Och jag sitter ju här då som IFIS-ordförande. Alltså vi har en förening som heter Internationellt Finlandssvenskt Kulturforum. Där invandrare har börjat samlas för över 20 år för att umgås på svenska med varandra. Och en av våra största projekten har alltid varit sen en sån här som vi kallar lingua poetica, det har kommit fram då. Men att ge invandrare också möjlighet att ge ut något skrift eller böcker. I det här fallet var det lite annorlunda, men ändå hade vi då tekniken och kännedomen och viljan att sätta igång med sådana här projekt. Den som kom på idén med att det skulle ges ut som en bok, det var Christian von Essen. Som är ganska känd. Han är grön och han är företagare och han hade café, vad heter det, café på... Café Kafka. Café Kafka på Svenska Teatern. Det var han som sa till mig, jag frågade honom om det var en idé att ge mig ut min bok till 25-årsjubileet av DDRs fall. Och då sa han, jo som e-bok sa han, så kan det gå. Och det finns som e-bok och det är lätt att få tag på. Det finns bara att slå upp Arbetsbiblioteks hemsida så får man upp den. Man kan slå på Ekenäs bibliotek också. Och jag hoppas att den blir läst liksom, för att nu börjar man kunna se nyktert på realsocialismen och dess fall. Alltså nu talar vi om mycket också om Berlinmuren och jag kommer ihåg den 12 augusti 1961. Då var jag 9 år gammal. Var med familjen på semester, så ett litet privat hotell. Och det fanns en annan familj som hade också barn, ungefär samma ålder, vi lekte med varandra. Det var ett lugnt hus, men den 12 på morgonen var det ett jäkla ojord. Jag vaknade mycket tidigt och det var vilse här och där. Och så frågade liksom vad jag på gång, så att den där familjen måste sticka iväg. Som jag minns rätt så kom de från Berlin och vågade inte säga var det då Öst- eller Västberlin. Men de sa att de måste åka nog, annars vet de inte om de slipper hem nu i närmare framtid. Så det var det första intrycket som jag hade av
som barn av realsocialismen eller DDR som hade direkt inverkan på min vardag. Jag kommer inte ihåg när Berlinmuren föll. Det var en sommardag 1961, var det inte det? Det var en dag som alla andra. Men att jag vet om att muren var nödvändig för att skydda DDRs existens. Därför att folk fick skolor och fin utbildning, allt gratis i DDR. Och speciellt arbetarungdomen, de for över till Västtyskland. Medan intelligensens barn stannade kvar i landet. Så att man ska inte idealisera arbetarklassen. Det är den mest idealiserade samhällsgrupperna under 1900-talet. Och jag hoppas nu är de på väg ut i historien. Och nu ska de dö, men sen blir det blommor på graven. Sen följer muren. Sen följer muren. Och då kommer jag också ihåg, jag var på besök i Tyskland, bodde redan i Finland. Jag var där på inköp och köpte några kläder. Det var nog en liten butik och han var egentligen mycket efter pengarna, den där ägaren. Och när man gick dit och tittade så var han genast att sälja. Men då stod jag kanske 15 minuter där inne i butiken och ingen syndes. Och så måste jag liksom gräva fram honom och sa att jag vill göra affär idag med dig, jag ska köpa någonting av dig. Jo, jag hinner inte, hade han sagt. Och han sa att nu hinner jag inte med alls. Så varför hinner du inte? Jo, muren före. Muren öppnas. Det var nog intressant från min synvinkel då när jag var där, att allt stannade då i Tyskland. Alltså också sådana som annars inbryr sig om något annat än sitt eget liv. Satt stopp på allt. Hur själv upplevde du? Var befann du dig då? Jag befann mig hemma i min lägenhet i Dresden i en förort som heter Neureich. Och det var ett nybyggt och det var fortfarande lera på gatorna. Och en halvtimme efter att jag hade hört nyheterna på radio så skrev jag ett brev till en bekant i Moskva på svenska. Och det här citerar jag i boken. Och i bokens kapitel om Die Wende, där står exakt hur jag upplevde murens fall. Och jag vill inte tala om det nu för att jag kommer inte ihåg efter 25 år hur jag upplevde muren. Så att om ni är intresserade får ni läsa boken och läsa om Die Wende. Alltså när Die Wende, det var när det vände i Tyskland. Så att, men det var dramatiskt och... Jag vet om att jag skrev att jag hoppas muren står kvar. För muren var vårt skydd för den tyska kulturen mot den amerikanska kulturimperialismen. Och med murens fall så följde sista bålverket för den europeiska kulturen. Nu lever den ett hundliv. Jag kommer ihåg i din bok så då det var en av de första kontakterna du fick väl i Dresden var väl Fru Winkler. Ja, känner du henne? Jag känner inte henne personligen men jag tror jag känner henne ganska bra efter att skriva så varmt om henne. Ja. Men berätta lite om Fru Winkler, jag tror hon hade ändå en ganska betydelsefull roll i dina upplevelser. Hon var den första tyska jag träffade. Hon var rolig och var snäll. Hon var redaktionssekreterare. Men hon var nog inte speciellt intresserad av att göra karriär. Men hon ville vara en god tysk patriot och genosse, eller genossin som det heter på finska. Om det är en herrkamrat, då är det genosse. Är det frukamrat så är det genossin. Sen kom jag på att allt vad jag sa till henne, det berättade hon för sin man som jobbar på samma företag. Och han berättade i sin tur för alla tyskarna vad jag tyckte om DDR och vad jag sa till hans fru Winkler. Så att det fick man ju, jag blev ju känd och ökänd på förlagsrätt i bild för att jag passade inte riktigt in som normal tysk liksom. Och tyskarna är lika intoleranta som rikssvenskarna liksom. De slår mot allt avvikande.
Jag kan ställa lite någon fråga åt dig, men om publiken har någon fråga så det är bara fritt fram och fråga direkt, för vi har pratat ganska mycket med varandra. Ja, jag tror veta ungefär vad Ulf kommer att svara, men jag leder lite diskussionen om det blir avbrott eller paus. Men om de har någon fråga så ska ni komma riktigt snart fram med den. Jag vill bara fråga, alltså, när du talar om Tyskland, så vilket Tyskland menar du då? För att i många ögon fanns det ju bara ett Tyskland, och det var väst, det som vi kallar för Västtyskland. Ja. Och det andra var det där, men jag menar, var du på västsidan när muren föll? Jag var på västsidan, alltså, nära Düsseldorf. Alltså, när muren byggdes så pratade vi, alltså barn lärde sig att det var ostzone. Just. Så det fanns ingen DDR, sån ord fanns inte. Men jag menar, för jag själv varit med historiker på resa, och då har vi bott alltid på västra sidan och åkt över och tittat på Pergamonmuseet och annat sånt där. Men då talade vi nog, det var ju på 70-talet, då talade vi nog om Östtyskland. Ja, vi talade om DDR. Ja, DDR talade vi också om. I Finland talade man om DDR. Ja. I Sverige talade man om Östtyskland, i Finland talade man om DDR. Och nu var det nog så. Vi visste så mycket mer om Östtyskland och Sovjetunionen än man visste i Sverige. Och därför tog vi ställning för Sovjetunionen i kampen mot USA-imperialismen. Och det var rätt. Just. Jag menar bara att det kan vara bra, för att nu för tiden så talar ju alla om, också historiskt alltid om, i frågesporter och i frimärkssamlande och allt sånt här. Jag är frimärkssamlande, men samma faktiskt på Västtyskland. Och det är samma på det där också. Men så talar de alltid om Tyskland, och då vet man historiskt sett, så vet man ju aldrig vad det är de riktigt pratar om. Nej. Om det är för den 9 november 1989, då är det två Tyskland. Men att de gick ihop sen, alltså, det var ju så här att DDR föll därför att, av två orsaker. Dels var att de intellektuella och studenterna, de ville inte ha kapitalismen. Men de ville reformera DDR, och det blev ett akut behov av att reformera DDR och diskutera DDR. Och man samlades i kyrkorna. För i kyrkorna fick man vara i fred. Och där fick man säga vad man ville. Och därför så vann prästerna ungdomens förtroende. Och vet du, men att det var ingen som ville, det var ingen jag kände som ville ha Västtyskland, att vi skulle bli en stat. Liksom. Utan det var arbetarna, alltså de som inledde demonstrationerna i oktober var det väl 1989 i Leipzig. Det var studenter och intellektuella under 30 år, under 40 år, under 30 år. Det var de som skapade de här stora massdemonstrationerna. Och det var då demonstrerade man för Deutschland, Einis, Vaterland. Tyskland, enat fosterland. Men att, nej, nu ska vi se här. Jo, så stod det i nationalsången. Men den fick man inte sjunga på Honeckers tid. Utan han tog bort texten därför att det skulle vara DDR som skulle lyftas fram då. Tyskland skulle lyftas bort. Och sen när det hade blivit opportunt att demonstrera, det vill säga det var inte längre farligt. För man blev, Stasi ingrep inte, armén ingrep inte, polisen ingrep inte, utan demonstrationerna välde fram. Och då kommer de modiga arbetarklassen och hade tänkt att nu ska vi gå upp med Västtyskland, då blir det mera bananer. För bananer, det var symbolen för allt som inte fanns i DDR. Och det enda arbetare kunde tänka sig, det var mera bananer. Och de skrev, de sa att Tyskland, ett folk, en stat, liksom. Det var arbetarparollerna. Och därför, och medan studenter och intellektuella hade inget alternativ till kapitalismen. Alltså man såg att DDR-systemet höll på att falla, men man hade inget alternativ. Vad skulle man ha istället för den sovjetiska planekonomin? Det visste man inte. Och då, när de inte hade något alternativ, då gick initiativet över till
Kohl som var bundeskansler i Västtyskland. Och han fick initiativet. Och han visste vad arbetarna behövde. Bananer! Och då började folket skrika. Pöbeln kom i majoritet. Och de ville ha mera bananer. Och det slutade med att staten upplöstes. Och det blev en folkomröstning. Och då ville alla som ville ha bananer, de röstade för ett enat Tyskland. Och de som ville bevara den tyska kulturen röstade emot. Men det var minoritet. Och så gick de ihop sen då, jag tror det var 1 september 1990. Så blev det en stat liksom. Och då föll allting som var bra i det föll bort. Vi fick inte ta oss med i det demokratiska Tyskland som hade skapats. Ja, alltså det som jag tycker är jätteintressant i din bok är ju din syn, hur du ser på samhället. Och ganska i början så har du sagt att redan i Sverige hade du hamnat liksom mellan två oförenliga världar. Ja. Och jag tror mig liksom se den här tankegången också då när du levde i det där. Ja, det blev det olika världar där du har. Var det också oförenliga eller ja. Var det för dig oförenliga eller var det de facto? Det är så här att jag är en ganska udda person och jag ställer ganska höga intellektuella krav på min omgivning. Så att jag umgås i ganska specifika kretsar. Och i Finland, när jag kom till Finland i februari 1969 för att jag skulle introducera två tidskrifter som vi gav ut i Unga filosofer som var en socialistisk grupp i Stockholm. Vi gav ut två tidskrifter, en som heter Kommentar och en som heter Häfte för kritiska studier. Och det här skulle jag introducera i Finland. Och jag kom hit i slutet av februari 1989. Och hamnade rätt in i de kretsar som hade lett studentrevolten. Vannan Waldhaus i november 1968. Och där hamnade jag. Och där kom jag in. Och där blev jag accepterad. Och där fick jag vänner för livet. Och sen så... Så det gjorde att jag blev kvar till maj 89. Så åkte jag hem och tänkte att fan, jag ska tillbaka. För jag hade blivit biten av den finska basilen. Och då, vad heter det? Var är den finska basilen då? Ja, den finns fortfarande, men den ligger lite lågt just nu. Men den kommer. Och vad heter det? Jo... Då blev i slutet av augusti 1989 så hade jag bestämt mig, då flyttade jag tillbaka till Finland. Och jag bodde först hos en kvinnlig vän i hennes familj, hennes far och hennes syster och hon själv bodde i en enplansvilla ute i Grankullan. Och sen sen kom fem på många sätt mycket hårda och hemska år i Finland, för att jag var manodepressiv och den manodepressiva sjukdomen bröt ut 1970. Men då hade jag vänner som skyddade mig. Och jag fick mycket bra vänner för att det är så här att min närmaste omgivning idag i Helsingfors, eller södra Finland, det är samma människor som jag lärde känna 1970, 1971 i Helsingfors. Och de har visat sig vara väldigt trogna. Och de tycker om mig därför att de är också intelligentia. Och de kommer från kultursläkten ofta. Och de accepterar och tycker om det udda. Och därför så bor jag i Finland och inte i Sverige. Där man inte får sticka upp och vara annorlunda normal. Det vill säga, om man är utlänning i Sverige, då får man vara hur normal som helst. Onormal som helst. För det, då är man utlänning liksom. Men om man är rikssvensk och man är född i Sverige och gått i svensk skola och visar tecken på att inte vara svensk normal, då är det nobben. Då är man ute liksom. Och därför blev Finland min räddning.
Och jag visste ju inte hur det skulle vara i DDR liksom. Jag kom fram till att det där att min referensbild var ju Dresden och Sachsen liksom. Och jag trodde att alla tyskar var som saxarna. Så jag fick ett väldigt dåligt intryck av tyskar. Men när man sen kommer från Sachsen till Brandenburg, Pommern, Schleswig, då liksom, och Renlandet, då är tyskarna annorlunda. De är underbara människor. Men i Sachsen är de fascister. Och man märkte på i Dresden att de här människorna, de är ju inte kommunister, de är ju inte socialister. De är ju hemska. Och det visar sig också nu i vintras att demonstrationerna, de rasistiska demonstrationerna i Tyskland, de utgick från Dresden, där jag bodde. Och det, när jag tänkte, när jag läste det så här, det förvånade mig inte det minsta liksom. För så upplevde jag att de var hemska. Men det fanns fina människor där också, men jag känner inte så många. Men de finns mera i Berlin än i Dresden. Nu talar människorna där i DDR, så hade du haft, en princip att allt man säger ska vara sant. Ja. Men du hade skrivit i boken att du hade väl lärt dig då att man därför inte behöver säga allt. Nej, som är sant. Men det där liksom, jag var ju godtrolig. Jag trodde ju att det var något bättre folk än i Sverige liksom, som bodde i DDR. I Dresden, men så fick jag klart för mig att de var ungefär likadana som rikssvenskarna, eller i stockholmarna. Och vad heter det? Men då var det för sent liksom, då var man ju med. Och Stasi hade jag efter mig också vad heter det, DDR. De började ganska sent, och jag tror det var 88 någon gång, så märkte jag att mina böcker försvann i bokhyllorna. Inte alla böcker, men en bok, alltid en central bok, försvann i bokhyllorna. Och så undrade jag, vad i helvete är detta? Och då var Stasi, som för att bryta ner mina nerver, började skäla i bokhyllorna. Så de vet att man har alltid koll på vilka böcker man har i en bokhylla. Man har det undermedvetet, så vet man aldrig. Man vet att någonting saknas. Och sen så hade jag inga vänner i Dresden, utom några få, och jag hade ingen framtid där. Så i maj 1990 så tog jag mina sista pengar och köpte underkläder för, och så hade jag biljett hem liksom till Stockholm. Och så bodde jag i Stockholm i 15 år, och jag hade inga pengar när jag kom, och jag höll på att mista min lägenhet också, men det lyckades jag rädda. Men då skrev jag, och jag förstod inte då, men jag led av existensångest. Och existensångesten drev fram kreativiteten i huvudet. Så att jag skrev väldigt mycket. Jag skrev i Ny Tid, jag skrev i Vasabladet, jag skrev i Socialistdebatt, jag skrev i Udin och några tidningar till. Och så översatte jag flera böcker. Jag bland annat översatte den här amerikanen som är en språkvetare, och Noam Chomsky. Han översatte hans böcker från engelska till svenska, flera stycken. Och jag översatte en väldigt bra bok som handlade om pengar utan ränta. Utgiven av förlaget Korpen, som är ett seriöst litet förlag i Sverige. Jag vet inte om de finns idag. Men de gav ut pengar utan ränta. Och då blev jag bekant med en finlandssvensk intellektuell som skrev till mig på något sätt. Vi kom i kontakt. Tyvärr så begick hon självmord senaste vinter. Och jag hörde att hon hade talat om att hon skulle träffa mig, för jag hade kontakt. Och hon talade om att hon ville träffa mig, men sen tog hon livet av. Vi fick jag höra av bekanta, gemensamma bekanta här på Arbis liksom. Men hon fastnade också på den där pengar utan ränta. Och det var en av de viktigaste böcker jag översatte på 90-talet. Sen så skrev jag själv då, anledningen till att jag skrev om DDR beror på att DDR snurrade i huvudet på mig när jag kom hem. Och jag fick ingen ro. Så jag tänkte, jag måste skriva någonting. Jag skrev en artikelserie i Vasabladet, tänkte jag. Det var för jag hade tummen med Dennis Runt.
som är Jan Runds fader. Han var chefredaktör för Vasabladet. Och, men så kom jag på att tänka på att fan, det här blir mycket där. För att få frid i mina tankar, i mitt huvud, så skrev jag ner nya saker om det där som ploppar upp i huvudet. Och när man vill skriva ner dem på papper och rakt dem in i en bytta, då försvinner den tanken i huvudet på en liksom. Då kommer det ploppa upp nya tankar. Och till slut så hade jag en halv dämbar fullt med papperslappar. Och då började jag skriva, och jag började skriva så att det ljuger. Någon gång våren 1994, så då hade jag förstått att jag skulle skriva, och då skrev jag. Och så var jag klar någon gång i juli, och så åkte jag till Finland på semester för jag hade pengar. Och här så tvingade jag mina bekanta att läsa mitt manuskript. Vilket en del gjorde mycket motvilligt, därför att de hade så mycket att läsa. Men sen så kom den ut då, en gammal taistuit från Tammerfors, Jukka Torala, som är Sverigefinne och har sysslar med reklamtidningar i Sverige nu. Han gav ut boken på förlag som heter förlaget, jag kommer inte ihåg vad det heter, Sirius heter det, förlaget Sirius. Och där kom det, och den sålde, i Finland så faktiskt så sålde den i viss mån, alltså på akademen och lite överallt. Och jag blev uppmärksammad i radion, men Husarbladet skrev ingenting. Därför att Husarbladet vet vad som är farligt för kapitalet. Och jag är inte snäll mot kapitalet, så jag fick inte publiceras mina ting av mig i Husarbladet. Som är annars mycket liberal och fin och artig tidning och mycket politiskt korrekt. Så kom, den här boken kom ut då i december 1994, och 1985 så det kom en del recensioner, men speciellt så kom det byggd uppmärksamhet i Finland. Jag vet bland annat att Pekka Roos syster, vad heter hon för något? Hon heter också Roos naturligtvis, men hon tog upp det på finska i finsk radio, och det var, jag tror den kom också upp i svensk radio. Och det var recension i Vasabladet där, så att det blev lite uppmärksammad. Och jag tror att den blev uppmärksammad i Tyskland, för att det gick en tv-serie i Tyskland som nu är på väg till Sverige, som heter Landet som icke längre är. Och min bok hette 4,5 år i DDR, tankar kring landet som mycket längre är. Och jag vet om att min bok läst i Tyskland, några har läst den där. Och det kan vara därifrån som den här titeln kommer till det tv-programmet. Annars är det ju snott från Edith Södergran. Det var hon som skrev en dikt som heter Landet som mycket är. Och boken heter nu i sin nya upplaga. Så jag struker den med 4,5 år i DDR. Den heter bara tankar kring landet som mycket längre är. Och det är den gamla boken som kom 94 plus tre nyskrivna kapitel. Det första handlar om arbetarrörelsen som en socialkonservativ kraft. Och det andra kapitlet handlar om intelligensian. Och det tredje handlar om ett socialistiskt alternativ med plan och marknad. Som jag hoppas ligger till grund eller för diskussionen om framtiden i Finland och Sverige. Det är just det som jag tänker ta upp nu när du skriver om boken, så kommer just de här nya tankarna in dit. För en av dina slutsatserna var ju att realsocialismen egentligen var redan från början dömd. Ja, det var den. Men sen går du över till socialstaten som vi har här i västra Europa, som är följd av arbetarnas kamp. Men socialstaten, det är ju de konservativa stora bidrag till Europas historia. Det var socialkonservativa. Disraeli i England och Bismarck i Tyskland.
De förstod att man kunde inte behandla hur folk var hur som helst. Utan folk måste ha en trygghet för att kunna arbeta och må bra. För det var ju huvudsakligen förutsättning för att kunna arbeta. Och därför så kom det en massa sociala reformer i England och Tyskland på 1880-talet. Och då skapades begreppet socialstaten, alltså socialstat. Och det var den utvecklades sen. Och det verkar vara av ett allmänmänskligt behov, en socialstat. Och det var de konservativa som kom på det. Det måste vi respektera, den konservativa, för att förstå att man kan inte behandla folk hur fan som helst. Sen har du gått in och över, sen har du sagt att alltså efter det kommer det som man